Vi ska spela en liten snutt som jag har fått göra lite då och då genom åren. Vi gör inte detta nu, jag övar ingenting, så det kan gå åt skogen, men svårare nu. Men det är väldigt bra med Kurt, för han är svankryggig. Jag bara stoppa in magen där. Ja.